Ja, mycket handlar alltså den här veckan om Sveriges NATO-ansökan. Några som är oskyldiga svenska skämt har visst upprört han, vetoturken. Och en lång serie olyckliga omständigheter ledde till att Sveriges ambassadör i Ankara blev uppkallad till Turk-UD. Värt att notera dock att enda effekten av Erdos ilska är att fisbilderna på honom nu sprids över världen. Portugal, fisbild. Holland, fisbild. Indonesien, fisbild. Hela världen skrattar åt dessa underfundiga, välfunna fisbilder. Och i Storbritannien kunde man läsa om kurdiska nyheter i Financial Times. Börsen rusade.